Tjena, tjena! Tjena! Hur är läget med dig? Det är jättebra med mig. Vem är du? Jag är Evelina Ölund, 21 år. Ja. Mm. Har du den här starka övertygelsen om att du är popidol 2016? Ja, alltså... Jag tror att det är meningen att jag ska vara här och jag har drömt om att vara artist när jag var liten. Okay. Och jag upplevde att det var hit jag skulle komma och sjunga för er, så att... Ja, jag hoppas det, men jag har inte liksom... Förväntningar. Jag vet inte vad ni kommer säga, vad ni är ute efter, men jag kommer vara mig själv och jag kommer sjunga. Bra. Och, ja. Har du ett högre syfte med din musik? Absolut. Vad det är därför jag är här. Och vad är det för något? Att bli artist och sjunga. Mm. Och därför ska jag sjunga en egen skriven låt idag. Ja, ah, okej. Okay. Yes. Varsågod. Tack. Take my hand and show me how to walk. I don't wanna stay here in the dark. There is something that has changed inside of me, and I'm becoming more who I'm supposed to be. It's been a long way coming here, a long way. It's been a long way, but now I'm free. And all of those bad times, they taught me lessons, hard times. They make me grow stronger, even though I bleed. Freedom! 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 El Shaddai. You gotta understand there's more than what the eye see. A love so big that could set you free. The lies don't matter if you know the truth. You reap what you sow, so I'm gonna spread the love as a proof. Freedom! Tack så mycket. Tack. Du har en fin röst i det lägre registret. Mm. Sen när du kommer upp så blir det det här mix-voice-problemet som jag brukar säga. Jag råkade ta den lite för hög. Det är det som är problemet när man inte har gitarr. Ja, det ska vara lite lägre. Jag märkte det, men jag vill inte stoppa när jag har börjat. Liksom. För där uppe blev det inte så behagligt Nej, att lyssna på. Nej, jag hörde det själv också. Ja. Inte behagligt alls. Yes, jag förstår det. Mm. Sen så, jag ser liksom inte en popstjärna här. Det är lugnt. Alltså, jag är här för att sprida glädje. Jag är glad för det. Precis. Mm. Tack för att du kom. Får jag krama om er ändå? Absolut. Eller? Jättebra. Ja. Tack så jättemycket. Kramstund. Ja. Kärlek till dig. Praise the Lord. Grymt jobb. Tack så mycket. Hejdå. Lycka till. Ha det så bra. Mm. Ni med. Gud välsigne. Hej. Hej då.